svallar ur hans ädla blod. Han rädd sig att offra sitt liv. Hans hjärta är fyllt ut av hjältemod, på väg mot en ny offensiv. För den som vill vandra i hjältars spår, han gör vad han måste och kan. Han viker i bakåt, han står där han står, för att få falla och dö som en man. Med blod står det skrivet att dåden i livet blir andens slutgiltiga dom.